Se provo. Oh, yan do. Cerni at dente sama ordning som picio formel. Eller den de kravet för att få picio formel. Så vi ska göra ordning på den här först. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Addera med 8x. Addera med 1 är lika med 0. Och då är det samma ordning, men vi har fortfarande negativ där. Så om vi kan multiplicera alla med negativ 1, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 8x, subtraherar med 1 är lika med 0. Då är vi klart med den. I a, då har vi p är lika med negativ 8, q är negativ 1. Då har vi x är lika med negativ, alltså negativ 8 genom 2, plus minus negativ 8 genom 2, parentes kvadrat, subtraherar med minus 1. Så har vi 4 där, negativ negativ blir det positiv, 8 genom 2 är 4, plus minus 4 upphöjt till 2 är 16, plus 1. Då har vi 4 plus minus roten ur 17. Det är vårt x. Så x sub 1 är lika med 4 subtraherar med roten ur 17. X sub 2 är lika med 4 plus roten ur 17. Kräver de att ni ska skriva ungefär värde så ni får räkna det själva. Men egentligen exakta siffror är det bästa. Som ni ser här nu. B. Då har vi inte i samma ordning som jag sa innan. Så har vi negativ 4x upphöjt till 2. Och sen minus 7x plus 2 är lika med 0. Och sen multiplicerar vi allting. Ah, nej. Det behöver vi inte göra. Vi dividerar allting med minus 4 istället. Negativ 4 där. Negativ 4. Då har vi x upphöjt till 2. Addera med 7 fjärdedel x. Subtraherar med 1 halv. Är lika med 0. 2 fjärdedelar är samma som 1 halv. Då har vi pi. Är lika med 7 fjärdedelar. Och sen q. 1 halv. Negativ 1 halv. Så har vi x är lika med. Negativ. Då har vi 2 där, 7 fjärdedelar, plus minus roten ur, halv där, 7 fjärdedelar, i kvadrat, subtraherar med negativ en halv. Så har vi negativ 7 fjärdedelar, multiplicerar med, om vi tar inversa på den, så har vi en halv där. Plus minus. Det måste vara roten ur. Det är samma sak här också. 7 fjärdedelar multiplicerar med en halv. Parentes kvadrat plus en halv. Så har vi negativ 7 åttondelar. Plus minus roten ur. 7. Det blir 49. 8 blir 64. Plus en halv. Så om jag ska förlänga den här med så det blir 64. 32. Så får vi negativ 7 åttondelar plus minus 49 plus 32. 64 delar. 81. 70, 81. Jo, precis. Och vårt x nu är negativ 7 åttondelar plus minus roten ur 81. Jag behöver inte skriva den nu. 81 roten ur av den är 9. 64 roten ur av den är 8. Så vårt x av 1 är negativ 7 åttondelar minus 9 åttondelar. Då har vi
negative 6 ton, atong dalar negative 2. Except 2, sarbi negative 6 atong dalar plus 9 atong dalar, dalar negative, ana inte negative, positive ada. 2 atong dalar, o da aryo n fiyar da. So we have negative 2 and fiyar da.